Rövare Reinfeldt, Alfons Fahre, min sannen snåler kar. Statsman och yrket passan bra, tjore faderlittan lej. Det är bara att röva och ta, Odes Reinfeldt gillar jag. Sparka på det som ingenting har, tjore faderlittan lej. Men nå, vad står på Annika Holmqvist är blek och grå. Men då, vad står på? Oj, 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 oj. Det är något som ingen förstår, hur de sjuka bättre ska må av att tvingas till jobbet gå, tjode faderlittan lej. Arbetslinje och lägre skatt, torka bajs i Edvards straff. I moderat Sverige kallas det jobb, tjore faderlittan lej. Handlar ju bara om enstaka fall, om vi lyssnar på borgarnas kall. Kanske finns det en bera att se, tjore faderlittan lej. Oj då, vad står på? Sjukförsäkring är svårt att få. Men då, vad står på? Oj, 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 oj. 300 mer i ditt lönekuvert, min sann en bra affär. Glömma bort det som bördorna bär, tjore faderlittan lej. Men du får hoppas hälsan består, i annat fall i skiten du står. Rättvis behandling är inget du får, tjore faderlittan lej.